Ja, jag står här med Sverigedemokraternas migrationspolitiska talesperson och medlemmen i partistyrelsen Markus Wiechel. Du har följt det här, vad är din reaktion? Det är hoppengivande såklart och det är jätteskönt att man äntligen kanske kan riva upp en väldigt odemokratisk överenskommelse. Men vad är förutsättningen för att riva upp den? Det är ju bara ett alliansparti ännu så länge som har dragit den här slutsatsen. Ja, det ska alltid börja med ett parti men vi får se hur de lyckas nu påverka de andra partierna men det är väldigt hoppingivande i hela situationen. Men förutsätter ni att det här så att säga leder till att december, decemberöverenskommelsen rivs upp? Ja, det är ju vår förhoppning naturligtvis. Det här är ju, om, om det inte skulle vara något parti som, som var emot det här då skulle fler alliansledamöter känna sig sykna. och jag tror att det här är en möjlighet för KD också att dra till sig andra Alliansledamöter, för det är missnöjet mot Decemberöverenskommelsen är väldigt stort inom borgerligheten idag.